Det er noe ditt artige stemmen. Jeg skal ikke flyte av den her, men... Det var jo en episode i 89 der, hvor han var med på et skirenn, han Josef. Og han kom litt for fort inn på sandplass. Så han rente rett fram målskiva og ble trøffen rett i halsen av en hestkuk som stod sikta på målskiva. Så stemmebandet hans ble jo noe endret etter det, da. Så det er derfor han har så helvete lys stemme. Men ikke si noe om det der til Josef. Det er et ømt tema, det. Må ikke snakke om det. Snakk om det. Da er det så lenge til vi er fremme, da. Til soltun. Ja, det her blir bra. Jeg har trent lenge nå, jeg føler meg fin. God magefølelse. Og der. Så det blir bra. Stoppa den her og en. Stoppa den her før, da. Det er jo ikke fremme. Da er han ute og pess. Hva er det, Josef? Svart. Hva er det som skjer? Den måten der. Det var rett for ringe også. Men... han dukker vel opp. Han dukker vel opp på ringen. Han dukker opp på ringen, ja, tror jeg. Jeg tror det. Jeg håper det. Jeg traff han Gerald Helmstad. Det skal visst være jævlig godt og skjøt.
vann og skit i det. Men, Förbannat skit i väl. Stick bort det likväl. Nej, jag var så fort på sig. Ta igen. Bomma, men fy fan, vad fort! Jag har ingen... Josef skulle vara där nu. Josef skulle vara där nu. Josef? Ja, nu har jag Josef förstått av mig. Jag tror han skräken. Jag tror han har lagt den i backen och skräken. Ja, kan bli något. Vi brukte 22 minuter och 53 sekunder. Ja, det är nog bra. Är det så? Jo, det är ganska bra. Det är ganska långt upp på listan. Det är blod här. Det är blod. Jag har offrat blod. Hur gick det, Arne? Gick det bra? Offrat blod. Jag kom långt upp på listan. Det är blod här. Pratar du nå? Det tar du skit i. Det är bra, men jag tror du kan långt upp redan. Heja, heja! Stånd, så går det du. Det är klokt. Jag är förnöjd med... Jag är förnöjd med insatsen, ja. Men sjötingarna, det gick... Det var jävligt uill. Och så har du där han silskallar han stick bort i världen. Och så ser jag nog Arne. Nej, nog tänkte jag att dricka mig full. Och så ska jag färg bort Soltun. För det ska vi ställa en... Sagatun. Sagatun, Soltun, det är samma bok. Samma super. Jag ska i alla fall dit och... på premieutdelningsfest. Jag hörde att det ska vara jävligt bra premieutdelningsfest då. På det skiterslänge här i Stadsbygd. Så... Om jag har gjort det, så blir det att ta med premien hem och resa hem till Nord-Norge och ja, och jobba svart helt fram till nästa säsong. Skål!